Vad har du skrivit för bokstäver nu, Oskar? Han har bara gjort A, B, C. Nu D. D. Där. Den här lilla parken har följ inte i linjerna. Nej, stanna här på din penna. Stanna vart min penna är. Bra. Okej, D nu. E. Man gör bara ett streck. Så där. Nu gör vi på E. Så. Det är så där man gör ett E. Gör ett streck. Ett streck. Nu gör ett streck där. Och nej. Börja här. Vart min penna är. Ser du det? Gör ett streck där. Så där. Följ på det. Bra! Nu ett annat streck. Där. Så, Oskar, kan du flytta lite? Så, en liten prick och en liten prick. Så bara gör det till det, okej? Så den där pricken till den där pricken, okej? Okej. Bra, Oskar. Nu den där pricken till den där pricken. Väldigt